Scenen är klar för vår sista finalist här I Rampljuset. Han är också mycket sugen på att komma hem på pokalen. Han har uppträtt I 15 olika länder och har 4 världsrekord noterade I Guinness rekordbok. Inte dåligt. Han är verkligen en man som kan hålla fullt med bollar I luften. Ladies and gentlemen, señoras y señores, mina damer och herrar, ge en gigantisk applåd till Victor Rubilar! Är publiken redo? Ska vi tända rampljuset? Ja! Då räknar vi tillsammans allihopa upp med händerna I luften och så ska jag dirigera här. Grattis! Tack. Okej, Maja. Fånga! Bra. Där var du med. Vad säger du? Det här var ännu bättre än båda gångerna du har varit här. Varje gång så höjer du det en... Ett snäpp till. En nivå. Ja. Tack så mycket. Bra. Robert. Robert här vi. Jag måste säga att du är en extremt bra underhållare. Du får med publiken överallt och exakt på allt du gör. Tack så mycket. En stor kärleksfull applåd till Victor! Tackar! Tjena, är du glad? Jag är glad. Jag är jätteglad. Alltså har du en hål här uppe? Man tränar mycket bara. Okej, okay, tack. Nu har vi sett kvällens 4 finalister som tävlar om vem som blir vinnaren av Rampljuset 2009. Men som ni säkert har lagt märke till så har vi 4 stycken artister som har klarat sig hela tiden här I Rampljuset. Och vi ska ta reda på vilka av de 2 som är publikens favoriter. Vad vi har gjort då är att vi har räknat vem av dem som har fått minst antal släcka Rampljuset-tryckningar.
Jag tycker att vi tänder rampljuset. Och publikens ena favorit är... Emil Gyllenhakti! Och han kommer in trixandes. Oj! Och publikens andra favorit är... Victor Rubilar! Oj, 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 oj! Vi har två stycken som är publikens favoriter. Men det är tyvärr bara en av dem som kan få med sig rampljuset-pokalen med sig hem. Och vem det blir, det bestämmer ingen mindre än... Publiken! Yes! Strax så ska publiken få rösta på vem de vill ska vinna. Men för att hjälpa dem lite grann så tar vi oss en snabb tillbakablick. Varsågoda. Fick vi fräscha upp minnet lite grann. Och som ni ser så har publiken valt två fotbollskillar. Vi får se. Okej, hur går snacket i publiken, Reza? Yes, yes, det får vi se här. Hej, vad heter du? Josefin. Vem är din favorit? Victor. Tack så mycket. Och din favorit? Det är nu också Victor. Varför det? Det är nu för att han gjorde lite mer än Emil. Men nu blir han ju glad. Ska inte du rösta på Emil då? Nej, jag röstar också på Victor. Åh! Oh. Oh, tre stycken som röstar på Victor. Här i publiken. Maja, vem vill du att ska vinna? Victor. Victor. Yeah. Oj, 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 oj! Bra bort! Goncha! Ja? Vem vill du ska vinna? Ja, fotboll. Det får bli Victor. 5-0 till Victor. Konrad. Nu är det så här, va, att detta är nog det svåraste valet hittills i denna tävlingen. Men jag vill faktiskt Emil. Ska alltid vara. Som ni märker. Vad? Wow. Vad ska Reza göra? Bra. Okej. Nu har vi fått reda lite grann på vad publiken, ett par stycken på publiken tycker. Och vad våra experter tycker. Det är dags att rösta. Är publiken redo? Ja! Okej. Upp med era metometerknappar högt upp i luften. Och så räknar vi till tre tillsammans. Och därefter så trycker vi på den artist som vi vill ska vinna rampljuset 2009. Då räknar vi tillsammans. 1, 2, 3! Vinnare i rampljuset 2009 är ingen mindre än... Jag är jätteglad. Är det någonting som du hade tänkt att det skulle gå så här långt? Inte alls. Okay. Inte alls. Tack så mycket. Tackar. Mina damer och herrar, det var allt för den här säsongen. Hoppas ni har haft det trevligt, för det har vi haft verkligen. Vi vill tacka alla medverkare som har varit här under säsongen. Vi vill tacka publiken och vi vill tacka en tv-tittare som har följt oss varje fredag. Och så måste vi tacka Reza. Och så måste vi tacka Gonza. Ha en bra fortsättning och gott nytt år. Vi är sängedanser.